Kimmo Erkkilä, ett trollkonstnär som inte kan låta bli att göra trollkonster. Vart han än går ser han saker han vill trolla bort. Kimmo började trolla redan när han var 5 år gammal och idag är trollkonster det bästa han vet. Nu ska jag visa dig någonting super, super märkvärdigt. Jag har 4 trä stickor och jag tänker ta en i var hand. Och om du kan hjälpa mig att lägga ännu de där 2 stickorna som finns kvar på mina naglar. En på, just på den handen och andra där, tack. Och nu gör vi det som är jättesvårt och det är att svänga om händerna och tillika fånga de här stickorna. Så vi provar. Okej, vi misslyckades så vi försöker en gång till. Kan du lägga dem på nytt där på naglarna? Tack och tack. Okej. Och ja, sådär. Och nu titta noga för jag kastar från min högra hand ena stickan upp i luften och den flyger osynlig och landar i vänster hand. Och när jag öppnar min högra hand så kan vi faktiskt se att det finns endast en sticka kvar där och i vänster handen de resten 3. Nu ska du få se hur jag gjorde med de mystiska stickorna som mystiskt bytt plats. Och då börjar vi med att ta en sticka i var hand. Och sen behöver jag din hjälp. Och då får du lägga en sticka utanpå mina fingrar där på naglarna. Sådär. Och nu i det här skedet så fuskar vi lite. Så när jag svänger om händerna så kommer jag faktiskt att ta tag i stickan i vänster hand och fälla allt som finns i höger hand. Så när vi svänger så fuskar vi och tömmer höger hand på bordet. Och då har vi redan 2 stickor i vänster hand när höger hand är tom. Men det vet inte publiken. Och då gör vi det på nytt. Jag ber din hjälp eftersom vi misslyckades. Att du lägger en till sticka på ena handen och andra på andra. Och nu gör vi på riktigt det och fångar de stickorna i var hand när vi svänger på händerna. Och nu har allt det hemliga gjorts och då är det bara teater kvar. Så jag leker att jag kastar upp den här handens ena sticka. Och så låtsas jag ta i den i vänster hand. Och då är det bara att öppna först höger hand och visa att det endast finns en sticka kvar. Och i vänster hand 3 stickor. Mycket enkelt men kräver ändå övning. Så öva, öva, öva.